Vad heter du? Sara. Inte Lotta. Vad heter du? Lolli. Lolli. Ja, det var det. Jag de flesta. Kolla. Ja, det är bra. Ja, bra. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Så. Och du ropar till henne så kopplar henne. Hon har ju lydnad på henne, vet du. Det är det som är. Kan in? Lally!